Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Fritidsbanken som nyligen firade 10 år startade i Deje norr om Karlstad. Och idag så finns verksamheten i stora delar av landet. Fritidsbanken fungerar som ett bibliotek fast för fritids- och sportutrustning. Och vem som helst får låna till exempel skidor eller skridskor i 14 dagar, helt gratis. Glimt Sport besökte Fritidsbankens lokal i Kronoparken i Karlstad nu inför sportlovet som stundar. Du har hyrt ett hjälmberätta, vad ska du göra? Ja, jag ska åka till Sälen i helgen med barnen. Så att det är därför jag har lånat en hjälm, för det är viktigt. En liten försäkring? Absolut, den billigaste kanske man kan ha. Mm. Vad tänker du när det finns så mycket att välja på? Helt fantastiskt, jag utnyttjar det här väldigt mycket. Låna skridskor, skidor till barnen, ja, för att det är jättedyrt annars. Ja, den här vintersäsongen också, det är så stora tunga grejer. Absolut, så att jag har lånat mycket och de är jättetrevliga här, så att helt fantastiskt. Fritidsbanken, berätta om er. Ja, alltså Fritidsbanken är ju ett ställe där du kan komma och låna prylar, va? Vi har ju det mesta, ni har ju varit runt och kikat här nu, va? Nu är det vinter och högsäsong. Och då är det ju tryck på det, va? Det är ju skidor, skridskor, både utför och på tvären och längden som gäller då, va? Plus annat vi har här då med, det kan vara pulkor, det kan vara snow racers, miniskidor, trickskidor, allt som glider på snö och allt som går på is med skenor och så vidare. Så det är ju det mesta trycket nu då. Men sen lånar ju folk annat också. Bara för att det är vinter så stannar ju inte sommaridrotten kvar heller på nollstadiet, utan det är ju folk som lånar pingisrack, tennisrack. Vi har tyvärr inga paddelrack inne nu, men det kommer säkert. Sen har vi folk som lånar bollar, frisbee. Det var några som var ute och skulle köra diskgolf på Skutberget nu då, mitt i vintern. Och då var det här och låna en 10-20 sådana. Så att, självlysande? Ja, men faktiskt. Det var lite färg på dem där. Det var ju tur där mellan tallarna där ute. Nej, så det är ju, här lånar man ju efter årstid. Men det är alltid lån gällande alla 4 årstider ändå då, i och med att det finns mycket innesporter. Vi har innebandy mycket, både målvaktsutrustning, klubbor och allt annat, va? Handbollar. Lekbollar, det kommer in föräldrar här och ska ha barnkalas. Och de står lite handfallade, de vet inte vad de ska göra. De har lånat en lokal eller någonting, så kommer de hit och lånar små mål. Två på innebandymål, lite klubbor. Lite innebandyklubbor och vi har annat sånt här. Vi har lite minigolf, vi har annat att kasta med och sånt här, va. Och sen samlar de ihop en hel kärra med detta och drar iväg. Och sen blir barnkalaset bra succé, får vi hoppas då. Men som du sa här, vintern, den stora grejen, jag tänkte på slalomskidor och såna här grejer, det är ganska skrymmande saker, tunga saker. Ja, men det är det ju, och det märks ju att om man tänker sig, om vi har ett jämnt flöde med besökare här, så varje besökare som kommer in, enskild eller familj, blir ju mer tidskrävande. Vi tycker att det är jättekul att kunna bidra med den servicen här och se till att hitta utrustningar till alla. Ställa in bindningar så det funkar och anpassa allting. Men varje individ och varje familj som kommer in här, varje sällskap, blir mer tidskrävande. Så därför måste vi vara fler personal under den tiden. Och det är vi just nu, tack och lov då. Ja, vad är det populäraste då, som du hyr ut mest? Det är skidor på vintern naturligtvis som är det tunga. Absolut. Kollar man statistiken och bryter ner för vecka eller för senaste månaden nu, så ser man att det är slalompjäxor, slalomskidor som ligger i topp. Och sen kommer längdskidor och sen har vi skridskor och så vidare. Så det är rakt nedstigande leden. Men absolut populärast är utrustning för utförsåkning helt enkelt då. Och till det kommer ju då hjälmar, glasögon, ryggskydd och diverse sådana här små saker som finns på banken. Det finns här, allting finns här, ja. Och vi känner inte att vi vill lämna ut skidor, utrustning och pjäxor och så här när folk ska behöva mäcka med det själva, va, hemma. Eller att man börjar när man kommer upp till skidorten, eller man åker till
de här små backarna runt omkring då, att den ska börja med skruvmejsel i 10 minusgrader och försöka ställa in själva. Utan vi gör ju alla inställningar här då, och så vidare. Frågar vad det väger. Vi får gå upp på lite vågar här banan, så tittar vi och ser vad det väger. Så ställer vi in allting så allt är klart. Det är bara att klicka i och dra ut i backen sen då. Och den servicen vill vi ju verkligen bjuda på. Och det handlar om säkerhet också. Vi vill ju inte att folk ska råka illa ut när de åker då. Men det här, hur det tar sig ner för backen, det kan vi inte göra någonting åt. Men vi kan ställa in grejerna rätt i alla fall. Ja, det är det enda ni inte kan göra. Men det är en del SMHI för då, när det börjar bli vinter här, innan det släpper ut ordentligt då. Jag är ju lite sån här väderskadad, så jag kollar ju en 10 prognoser varje dag. Ja. Men det kanske inte alla gör, men vi försöker ha lite koll på det då. Och sen ser man ju här nu då att om man tittar i Karlstad, nu är det lite vitt ute idag, men för en vecka sedan var det grönt här ute. Det var 6, 7, 8 plusgrader. Det kändes som att våren nästan var på väg, vilket den inte är då, men man fick känslan. Men bara ett stenkast bort ute i Bryngfjorden eller Dömle eller Kilvan så kunde du åka skidor. Bara en liten bit härifrån. Så det är fantastiskt. Och du är sugen på att gå ut och dra några handledsskott eller? Ja, men det blir det nog. Ska bort till Tingvalla och åka lite. Ja, hallen där, det är mer allmänhetens åkning och så då? Jajamän, det blir det. Har du någon bakgrund inom hockey eller innebandy eller något sånt där? Absolut inte. Inte sport överhuvudtaget? Jo, men inte i hockey eller bandy. Vad tycker du om det här då, på att testa så här? Kanon. Det är bara att komma hit och låna gratis och köra på. Tycker jag är kanon. CCM-klubba, var det du? Är det någon vinkel som är perfekt? Nej, det är kompisar som har lånat det här faktiskt. Jag var här alldeles nyligen och lånade grejer faktiskt. Okej. Utförsåkningar, du sa att det var lite tomt när vi gick runt där förut. Hur får ni in grejer? Ja, det är den stora frågan. Alltså, vi får in grejer löpande hela tiden. Jag var nere nu här för en timme sedan och sorterade på återvinningscentralen, Våxnäs. Mm. Där invigdes nu i höstas någonting som kallas för återbruksborden. Mm. Då finns vi i Fritidsbanken där, det finns andra aktörer inom återvinning och återbruk som finns där i den. Så att när man kör in med bilen där och ska slänga vanligt skräp så kan man då lämna in sånt man tycker är för bra för att slängas. Så, och där finns Fritidsbanken med våra gröna lådor. Och där kan man tippa i detta. Man tycker att vi vill inte slänga detta, vi vill skänka detta vidare. Då. Så, och där plockar vi väl 10-20-tal par slalompjäxor. Och i runda slängar 5-10 par slalomskidor idag då, fräscha grejer. Och så fort de anländer här nu då så kollar vi igenom dem så de är okej. Tycker vi att det är okej att lägga ut dem i butiken här i lokalen så registrerar vi det med ett nummer snabbt, tar bilder på detta och då är det ute i systemet. Och då kan någon komma och låna det direkt efteråt sen då. Vi behöver ju mer grejer. Det är 2/3 av alla våra alpinskidor är nu utlånade. Och i och med att folk lånar på 2 veckors basis. En del lämnar tillbaka tidigare än så givetvis. Då, men man får ju låna i 2 veckor. Så är det svårt att veta när det kommer tillbaka. Så det blir glapp ibland va. Och ikväll nu när det kommer komma fler människor hit och vill låna. Då vet inte vi hur mycket skidor vi kan få ut. Vi hoppas på att det kommer tillbaka mycket idag nu då, som är återlämnat. Som i sin tur kan byta så att säga, låntagare i dörren här nästan. Då, va? Så det är tunt och vi behöver mer grejer. Så vi är glada för varenda skida vi kan få. Både längdskidor och slalomskidor och pjäxor och allt detta. Då. Mm. Och så blir det ett sportlov. Vad det lider här längre fram och många ska testa många grejer. Så blir det. Sportlovet är ju alltid en sån här. Det är ju toppen här då. Då är det högsäsong upphöjt till 2,0. Då blir det väldigt många som vill låna. Och framförallt innan sportlovet, då tänker folk så här att vi får låna i 2 veckor ungefär. Då kommer man hit veckan innan och lånar. Och sen även under sportlovet är det mycket spontanlån. De som ska iväg och åka, om det är bra vinter här i närheten i småbackar. Eller om man ska dra vidare längre upp då och köra. Så att sportlovet är hårt tryck. Och parallellt med sportlovet, strax innan det då så ligger många skolor och kör sina friluftsdagar. Så då kan det vara en 300 elever på en skola som ska iväg och åka skidor i Frykstadbacken i Kil eller någonting. Och då behöver det massa skidor. Och vi kan ju inte bistå med skidor till alla, men vi kan låna ut en del i alla fall.
Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.